Startbilen i rörelse. Ekipagen nu med cirka 100 meter kvar till start. Bilen har släppt iväg dem. Invändigt ett Prodigy 2 Carmula 1 på utsidan. Där finns 4 Like No Other i tredje spår, 5 Global Stardust följd därutav 7 Flying Garbo. Ett Prodigy fram i täten får 4 Like No Other närmast. Där i andra spår 2 Carmula 1 invändigt 3 Dakota Bell med 6 Sirikit på utsidan. En bit ner sen 8 Pirat Pia. Kommer upp till de första 500 metrarna i ett inledande halvar på en 11,3. Fram i täten nummer 1 Prodigy följer rygget av 4 Like No Other. Freda Kåta Bell följer som tredje häst, har där 2 Carmula 1 på utsidan, andra utvändigt 6 Sirikit. Längre ner på innerspår sen 9 Charming Evi Sisu. Följer där gör 7 Flying Garb och 5 Global Stardust. Ett Prodigy fram i täten, 2 Carmula 1 på utsidan på väg upp till 1000 meters passeringen. En kilometer som vi avverkar på en 17,8. Fram i täten ett Prodigy när vi ska ut på slutrundan. I rygg på ledaren 4 Like No Other. Vi har 2 Carmula 1 på utsidan. Andra utvändigt för 6 Sirikit. Följ där i rygget av 8 Pirat Pia. Vidare i andra spår 7 Flying Garbo och 5 Global Stardust. Ett Prodigy fram i täten, nummer 2 Carmula 1 finns där i andra spår i rygg på den 6 Sirikit. Vi har i rygg på ledaren 4 Like No Other, vidare på innerspår 3 Dakota Bell. 9 Charming Evi Sisu. Halvarvet till mål, ett Prodigy i tredje spår attackerar 6 Sirikit. 2 Carmula 1 är i andra galopp för 4 Like No Other. En bit ner sedan till övriga när en trio drar undan där framme med ett Prodigy på innerspår. Carmula 1 på utsidan. 6 Sirikit i tredje spår. De kommer. 3 i bredd här upploppet ner. Prodigy, Carmula 1, Sirikit. Det handlar om dessa tre. De är fortsatt sida vid sida. Något övertag kanske för 2 Carmula 1. 2 Carmula 1 här i andra spår. Men det hårnar till den sista biten. Vi har vinnaren klar ifrån lopp 5. Diskvalificerad häst med 4. Like No Other. Stian Ellefsen, diskvalificerad häst med 4. Vinnaren var klar från lopp 5. 2 Carmula 1. Natalie Blom. Femårig mörkbrunt sto efter Formula 1. Etoile Derien. Uppfödd av Anders Johansson i Arvika. Hästkompaniet KB Arvika äger Anders Johansson, tränar i sulken sedvanligt Natalie Blom, segertiden 16,8.